Pergolux är alltid ett steg före när det gäller innovation. Pergolux är redan världens mest populära pergolamärke, men vi nöjer oss inte bara med det. Produkterna i serie 2 befäster återigen Pergolux position som marknadsledare inom styrka, hållbarhet och design. Med utgångspunkt i de styrkor som Pergolux redan var känd för, vidareutvecklade vi den mest avancerade pergolan för din utplats. Pergolux serie 2. Med de förstärkta aluminiumprofilerna erbjuder vi alla Pergolux-modeller upp till 40% mer stabilitet. Detta betyder att våra produkter klarar av ännu högre snö- och vindbelastningar. Det egenutvecklade Rainlux-dräneringssystemet säkerställer att du kan sitta under ett vattentätt tak året runt. Med vårt unika SnapFit-system som har eleganta spår i profilerna kan du nu montera tillbehör som sidoskydd och värmelampor på bara några få minuter. Även om det visuella inte är det enda som räknas är vi glada över att vi med serie 2 inte behövde kompromissa mellan estetik och kvalitet. I linje med Pergolux typiska skandinaviska stil förblir denna uppgradering i enlighet med vårt unika lamelltak och eleganta utseende. När du investerar i en Pergolux serie 2 får du inte bara en pergola, du förvandlar din uteplats med stil och skapar ett helt nytt användningsområde som ger uteplatsen den uppmärksamhet det förtjänar. Om du är osäker kan du tryggt lita på erfarenheterna från över 25 000 nöjda kunder världen över. Besök oss på pergolux.se och låt dina drömmar bli verklighet. Pergolux, vi gör drömmen möjlig.